Vida Pettersson pluggar på NTI-gymnasiet Johanneberg i Göteborg. I mars vann han två priser på forsknings-SM med sin konstruktion. Det började med mitt gymnasiearbete där jag ville kolla på hur man kunde göra havs- och väderundersökningar på ett mer kostnadseffektivt och demokratiskt sätt då. Så jag valde att då undersöka hur man kunde ta emot vädersatellitbilder med en egenbyggd antenn och sen då använda det för att undersöka havstemperaturutveckling i Östersjön. Framgångarna på SM gav Vida Pettersson en plats i Sveriges unga forskningslandslag. I augusti tävlar han i VM i vattenfrågor. Otroligt kul och en ära att vara utvald och få möjligheten att representera Sverige. Det skulle bli otroligt kul att träffa de andra representanterna från andra länder och samtidigt byta information och se vad de håller på med. Jag tror det kommer vara ett motstånd. Det är otroligt bra projekt de föregående åren. Men jag tror fortfarande att jag har bra chanser, bra möjligheter.